det funkar ju alldeles bra. Då vill vi här i BTK Frej hälsa välkomna till match i pingisligan by Stiga. Och vi ska hälsa Halmstad BTK mycket välkomna hit till Frejhallen. Och vi ska också hälsa våra domare välkomna och såklart publiken. Härligt att se månghövda publik här. Idag ställer Halmstad upp med följande lag som fyra. Jenny Edvinsson. Som trea, Alma Röse. Som tvåa, Anja Hendén. Och som etta, Erika Font. Vi ska också presentera våra domare. Huvuddomare för dagen är Lisbeth Oskarsson. Och Magnus Johansson. Som assisterande domare har vi Gustav Backström. Och vi har Ludvig Wallenkoss. Frej ställer upp med följande lag som trea, Alva Limpambo. Som tvåa, Linn Olsson. Och som etta, Wang Zhang. Lycka till! Vill man ha lite kaffe och så bjuder föreningen på det. Finns uppe i klubbrummet. Och det är ju så här att serien håller på att avgöras. Det är en ganska viktig match idag. Frej ligger på tredje plats i serien och Halmstad är fyra. Så det står lite idag var vi ska hamna. Vi vill också hälsa välkomna till samtliga som tittar på sändningen på YouTube. Mycket välkomna! Thank you.
framåt. Mycket bra fan!
kan jag få. Kan du hämta resten? Eller typ. Typ allt. Ja. Ja. Men ja, det kan inte. Ja. Men annars det blir blandat inte kommer att bli då jag går slut på den där. Så jag vet inte hur mycket det blir. Ja, det bara kör på. Alltså det gör jag inte sökt efter också. Det är inte så att de släpper. Ja. Jag tycker att det är faktiskt att man sörjer med en vacker som är.
vet lika lätt. Sen här med fåan och så blir han lyften lite av räknaren. Så spelar lite sen ut så att man inte smärtar och panik. Spelar du utifrån och söderifrån så räknar man ett sånt slag efter. Så att du hinner spela det här. Och om jag står på ett skär. Så där inte känner att du måste slå av. Utan hitta placeringen.
Så lita på att få den på fanget. Kan du ta backen och så hittar du någon gång på fanget. Jobbet, va? En bit. Va? Va?
Ingen annans.
spelar in kanske mitt egna spel. Som ni verkar så har rullande schema då, så när matchen är slut så börjar vi med nästa. Så på bordet kommer det vara Fang Chang och Anja Hendén som ska mötas.
Thank you.
Ja, men det är rätt.
Ja, ställningen är 3-1 till Frej. Och det är dags för nya matcher. Och på bord 1 kommer Alvali Palmbo möta Erika Front. Och på bord 2 Linn Olsson mot Alma Röse. Kommer säkert dröja några minuter när de kommer precis ifrån match. Thank you.
Ja, då är det dags för dubbel och Frej ställer upp med Lin Olsson och Fang Chang. Och Halmstad ställer upp med Anja Händén och Alma Röse. Thank you.
Thank you.
Chang Fang och Erika Font. Ja, och ställningen är ju 5-2. Och för ni som inte vet så går ju matcherna först till 6. Så att när första matchen är avgjord här, om det nu är så, så är det färdigt. Tack.
Mycket bra. Thank you.
Thank you.
Ja, då var matchen över och den slutar 6-2 till Frej. Vi tackar Halmstad BTK för en väldigt god insats också. Och vi tackar alla tittarna som har följt oss på YouTube. Hoppas ni har haft en trevlig lördag. Och imorgon så möter Frej Eslöv. Och det är klockan 11, så välkomna både hit och in på nätet på YouTube-kanalen.